I den här genomgången ska vi lösa uppgiften utan räknare och då har vi minus 5 plus minus 7. Och läser vi det här talet så säger vi minus 5 plus minus 7 och då ser vi här plus minus, då måste vi välja vilket av räknesätten som vi ska använda. Och står det plus minus, det vill säga olika tecken bredvid varandra, då ska vi alltid välja minus. Hade det däremot stått minus minus bredvid varandra, då väljer vi alltid plus. Så i det här fallet, här har vi plus minus. Och då skriver vi om det här som minus 5 och då väljer vi minus 7. Och här har vi inte tecknena bredvid varandra, för vi har en femma som delar på de här tecknena. Så det är inte minus minus bredvid varandra, utan här får vi minus 5, minus 7, då får vi minus 12. Du kan tänka minus 5 grader kallt, sen blir det minus 7 grader till. Ja, då får vi minus 12 grader.